Vi kan väl avslöja, Jocke, att det kommer bli rätt tyst. Ja, bröllopsnatten och hyfsat. Det var det jag gick ut på. Du vikarierade. Som Åsa. Men, nu till allvaret. Jag vill att du öppnar det som är här i. Vi har berättat att du kommer på heder och samvete försvara din älskade nu mot det här. Vad är det? Spider 40. Det är så här att bland det värsta jag vet så är det så här. Det är helt spindlar alltså. Det är det som kommer in. Ställer du också på bröllopsnatten? Det är inga spindlar. Inte dika. Ja, det måste man ta. Det har vi gjort. Aldrig stoppat ner fingrarna där. Ja, det är tur att det inte är levande kanske. Du vet det. Ja.